Gustav Norlin, kommentar till 1-4 mot Häcken i derbyt? Nej, det är inte acceptabelt. Framförallt inte början på andra. Vi får inte släppa in så billiga mål liksom, innan loppet av 5 minuter. Det är inte okej. Och då Häcken är så pass skicklig idag. Vi liksom ger bort de målen så blir det svårt för oss. Utan att vara provocerande, men från läktarplats så tycker jag faktiskt att ni gör en rätt okej match totalt spelmässigt. Kan du ha någon förståelse för det? Ja, nu är det svårt, för nu är man så jävla frustrerad att vi förlorar med 4-1 i derby mot Häcken. Och liksom, men jag vet inte, vi får kolla på det imorgon, så kanske gör en annan analys. Nu är det bara besvikelse och frustration. Vad betyder det för dig individuellt att göra säsongens första allsvenska mål? Jo, det är klart det är skönt att göra mål, men det har ingen jävla betydelse när vi torskar på det här sättet. Då spelar det ingen roll. I det här sammanhanget, med den här besvikelsen i ett derby, med tanke på hur det ser ut på andra håll här i landet, vad säger du om stöttningen och inte buandet och visslingarna som ni får från era egna fans? Nej, det har jag sagt innan, de är helt otroliga och står bakom oss i vått och torrt, och nu liksom, nu har vi inte fått ordning på den här säsongen som vi vill, och ändå står de där liksom och stöttar oss hela tiden. Och det bygger på den här jävla besvikelsen att vi vill ge någonting tillbaka och lyckas återigen inte göra det. Så nej, man är jävligt frustrerad helt enkelt. Och vad kan du utlova till dem mot Mjällby och Sirius? Riktigt viktiga matcher för er med tanke på situationen i tabellen härnäst. Ja, det är klart. Och det enda jag kan säga att vi kommer göra allt på varenda jävla träning för att vi ska få ihop det här. Som sagt, vi har något på gång och det, alla bitar behöver sitta, så har vi så pass mycket kvalitet i det här laget för att ta 3 poäng och vinna mot alla lag i den här serien. Det vill till att vi jobbar på och liksom är superprofessionella och ger 110% varje dag. Precis som de gör på läktarna varje match, så ska vi få ner på det. Hur ser du på risken att ni på allvar ändå är indraget i en nedflyttningsstrid, eller kommer att fortsätta vara det? Nej, som sagt, jag är superoptimistisk att vi ska få ordning på det här, eller vi kommer få ordning på det här. Jag vill till och gnugga på bara.